Jag heter Eva Magnusson, kommer från Jämtland, ett företag som heter Skogens sköna gröna. Du är på Gastronomiskt forum. Varför är du här på Gastronomiskt forum? För att jag har vunnit länsfinalen från Jämtland med min gransirupssnaps. Just det, din gransirupssnaps. Den fick ju en del utmärkelse igår under den stora finalen. Berätta. Den fick ju två priser. Vi hann inte kliva av scenen för vi fick kliva upp igen. Vi fick ett innovationspris att våran produkt är nytänk, innovativt. Och den är marknadspriset. Ja, marknadsjuryns samlade högsta poäng fick din snaps. Så det är ju det tyder ju på, det var en tung marknadsjury kan man säga. Så det tyder ju på att du har en god potential för din produkt att nå ut på marknaden. Hur känns det? Det känns ju bara helt suveränt. Och det är en väldigt rolig produkt. Och när folk, de kanske tänker att det smakar strävt. Men det gör inte det. Så att de blir så glatt överraskade. Så att det blir bara ringar på vattnet när de väl har korkat upp och börjat smakat. Mm. Ja, det är en väldigt fin, söt, rund smak snarare på snapsen. Kan du berätta om er tanke kring produktionen? Alltså, hur gör du den? Ja, jag tillverkar ju gransirupen och den har jag ju hållit på tillverkat i drygt 3 år. Den används i mycket matlagning och sådana saker. Och jag har hela tiden sagt att den passar som en snaps. Men jag träffar Jonas då som har Tevsjö destilleri. Då såg det klick på affärsmässiga grunder. Och så insåg vi att hans goda sprit och min goda gransirup, det vart en väldigt god gransirupsnaps. Nej, och den har vi nu börjat tillverka och den säljs på Systembolaget sedan 1 december 2013. Den finns redan ute på 5 systembolag, många restauranger och så. Runt Åre, Östersund, Jämtland till att börja med i alla fall. Hur hittade ni recepturer på en gång? Fick ni testa mycket? Första gången vi träffas då stod vi och smakade varandras produkter, ren sprit kontra gransirap. Sen blandade vi groggar på det och i baren så tyckte folk att det här var väldigt gott. Och därifrån så tog det ungefär 2,5 månader till en färdig produkt. Ja, det är en resa att göra. Hur har det varit att samarbeta? Mycket trevligt. Hälsingar är trevliga och jämtar. Ja, men det låter ju jättebra. Och vad är ambitionen med produkten? Ska den, är det nationell spridning till att börja med? Ja, till att börja med. Ja. Men sen vill vi gärna ut med den. Alltså det är en mild, len och unik svensk smak. Så att jag tror att och hoppas att den passar där man vill profilera Sverige på olika sätt. Att blanda den sirapen med sprit, det har jag gjort och jag har vunnit priser med den produkten innan. Tommy Myllymäki och Jens Stork har verkligen gillat den och tagit den i Sverige och utanför Sverige. Nu blir den på flaska klar att använda, så det blir bara fortsättning på den här resan. Jag ser, vi har ju jobbat med Fabulous Flavors of Sweden och där jag ser japanska marknaden som en borde kunna vara intresserad av den här typen av produkt. Det låter väldigt bra. Men lycka till framöver och framförallt, det måste jag ju fråga också. Har du haft något, lyssnat eller varit med i något trevliga samtal under Gastronomiskt forum? Ja, det har varit väldigt trevligt. Det har varit väldigt bra diskussioner och nu ska vi prata marknad här så att det blir ju ännu mycket bättre. Då får du skynda dit och tack för det här fina samtalet. Tack och lycka till. Tack så mycket.